Glädje ligger ej i andras opinioner. Jag är Kristina, Sveriges drottning. Patron av konst och litteratur. Hälsar jag en annan kunskapsälskande person. Jag har nyligen fått ett helt nytt konstverk och jag ska vara värd snart för en konstvisning. Era sändebud är och inbjudna. Jag förmodar att du bara synar konst är god när den förenar rummets estetik. Din borgarbracka. Sverige ska tukta dem som hotar världen. Förbered er på krig. Sverige ska göra sin del för att hålla världens ondska stången. Konst är ett sätt att uppnå detta. Krig mot er, ett annat. Jag älskade aldrig makt. Och nu saknar jag konsten. Bara ånger och förlust återstår för mig.